Jag heter Jörgen Alén och jobbar för Bose Professional. Och vi är här på LLB i Oslo och visar bland annat ett oraliseringssystem som gör att man kan lyssna på en lokal innan den ens är byggd. Hur akustiken kommer bli och högtalarna kommer att låta. Och egentligen är det gammal teknologi, för vi introducerade det i oktober 1993. Så om ett halvår så är det 30 års firande för detta systemet. Du bygger upp en tredimensionell CAD-modell och stoppar in alla ytorna, om det är gipsvägg eller om det är en matta eller en stol och publikum. Och sen så genererar datorn impulssvar som sen kommuniceras, och så kan du lyssna på dem i den här auditioner-enheten som står där borta. Slutkunden kan ju använda för att lyssna hur du kommer att låta, om de ska investera i högtalare, fler högtalare, färre högtalare eller i akustisk dämpning exempelvis.